Välkomna hit, Göran Lambertz, justitieråd i Högsta domstolen och Leif GW Persson, kriminologiprofessor. Jag vill börja med att fråga dig, flera av dina kollegor i Svea hovrätt har ju alltså friat Sture Bergwall för de här två morden. Varför är det viktigt för dig att ge dig in i den här debatten? Det är viktigt för det finns ett par rejäla missuppfattningar. Man drar felaktiga slutsatser. En felaktig slutsats är att det här betyder att han är oskyldig. Han har absolut inte gjort någonting. Att det är fastslaget att han är oskyldig. Och så är det inte. Det vet alla som kan det här med brottmål. Att det är en ganska stor skillnad mellan att vara förklarad oskyldig och att inte vara förklarad skyldig. Den andra missuppfattningen, felaktiga slutsatsen, är att det här skulle vara en gigantisk rättsskandal från början. Det kan man visa ganska lätt att det inte är, och det har jag talat om många gånger idag och jag gör det gärna igen, men det är den andra missuppfattningen. Leif GW Persson, vad säger du om det här utspelet som Göran Lambertz gör? Det är mycket olyckligt när en del andra har sin egen dödgrävare som inte jag ingår. Men jag har ju inte kunnat undgå att titta på hans argumentation här. Och om det här är de starkaste bevisen han har för... Ja, vad säger du om de här fem bevisen? Nej, det är bara trams. Det första har inte med saken att göra. Therese Johannesson, hon försvinner spårlöst den 3 juli 88. Vi vet inte ens om hon är död. Va? Det finns många som tror att hon kan ha tagit undan av sin pappa, att hon finns i Pakistan. Man har aldrig hittat spår efter henne. Man har letat igenom ett halvt landskap, man har tömt en sjö. Allt enligt Kvicks anvisningar. Vid något tillfälle så kommer man till en låst vägbom. Och då hamnar ju Kvick i en något prekär situation. Vad gör han nu?